Bo, du kan ju ringhörjarna av dig. Eller vad säger man? Kan mitt telefonnummer skriva här. Jag läste på Brökers en svenska församling på riktigt och blev lite nyfiken. Det är socknar vi börjar med, tror jag. Råkar hamna på kartbilder som är inlagda, så Gävleborgs län fått, ja. Och de där har inte jag gjort färdigt än. Tänk, vet inte, de är ju bra, men jag vet inte vad jag ska göra. Ja, nej, men det går. Och är du upplagd på... Du var inte inloggad, men är du inloggad så kan jag lägga in dig i gruppen. Vi söker folk. Nej, men vad vi gör nu, och det, de där församlingskartorna är ju coola, va? Men jag gjorde en liten lek här nu. Kanske. Nu ska vi se om jag hittar den. Gjorde jag inte. Det är att vi håller på att bygga upp de här sidorna, och det är lite som man är ute på hal is här, va? Och det här är de sidorna vi gör då. Det är län. Nu har vi någon karta här, men den kommer, eller någon grej här ute, men den kommer säkert att fixas till. Och vad man gör på, i den här världen då, det är att man har en person här, så, och hon drar iväg till USA då, men Görslöv. Och då så har vi hittat på den kanske väldigt opedagogiska sättet att vi skriver så här, Görslöv M. Och för att det ska göra livet enkelt, så har man arkiv digital, så får man ju Görslöv och så M så. Så då kan man, har man inte det, vet, får vi börja jobba lite grann hur det ska göra. Och då är ju då tanken att, min tanke med det här, men det säger inte jag att det kommer att bli, det här är liksom ett projekt som är på gång. Det, vad man har gjort här, och det är att man har tagit Wikipedia-motorn. Så det är en kille som heter Chris, som finns på första sidan här i en video. Väldigt blyg människa. Vi kan köra den lite grann. Och it's something really, you know, and especially it's been around 7. Han verkar vara en riktig genealoginörd och sätter upp och gör det här gratis. Han tjänar mycket pengar, tror jag, på något som heter answer.com. Väldigt timid. Gillar väl inte att prata inför folk och sånt där, trött, utan så han har gjort det hela, och jag tror att han har gjort något som är ganska rätt, va? För den här wikimotorn är ganska spännande. Sen har han lagt på då lite fält, så han har tagit det som artikel, som jag fattar det, och gjort det till fält. Och det funkar väldigt, väldigt bra med referenser och inline-citat och sånt här, va? Så att, nu var det här var inte en smidig... Här har du liksom kopplingar på det hela. Och hur det funkar i Wikipedia-världen, det är att man lägger på kategorier för att knyta ihop. Va? Så det här ska då gå till den kyrkogården i Napa, Hapa, eller vad det är, någonstans. Och personen i fråga är ju då född i Görslöv. Då kan man ju tänka sig att pappa också är född i Görslöv. Det har väl hänt förut. Så syntaxen är då så där. Så går vi och tittar på den här, så han har ju bott i Görslöv eftersom barna föddes där, va? Så då ska, vi kan vi ju lägga in. Jag tycker att man, det finns ett intresse av att man lägger dem där de har bott. Ja, det här var svårt med Sankt Petri, den är lite bökig. Nu fegar jag. Ja, men nu får han Görslöv där då. Och Sankt Pauli, ska vi ta det också då? Och då är den, det är ju inte lätt alltså. Är det Malmö? Ja, det är Malmö. Malmö Sankt Pauli. Malmö Sankt Pauli. Och
Det är M. Mm, då stämmer det. Och sen har han bott i Hyby. Och det är M. Så min tanke är att då man får de här kategorierna, och det behöver ju egentligen inte vara ställen. Hyby. Så. Utan det skulle ju också kunna vara om fagelmästare var det för någonting. Eller tegelmästare. Tror jag faktiskt har. Och man beskriver då hur, vad det är för yrke. Hyby. Bom, bom, bom. Malmö. Här har vi Malmö Karoli. Alltså det här är ju. Och då säger han Karoli. Då kör vi den där också. Vänta. Städer är ju då en liten utmaning hur vi ska göra. Karoli. Ska man ha någon sammanlagd? Eller? Jag tycker ju att en bra idé är ju att om man har källor. Och källor har man ju då på församlingar. Hyby. Lomma. Här har vi faktiskt San Paolo. Tegelmästare redan uppsatt. Men det kanske var jag som gjorde det. Lomma. Här har vi Lomma än. Och så vidare. Ja, nej, det jag tänkte visa dig då att de där kartorna är ju snygga, men där är en batterivakt. Jag har nog gjort rätt mycket på den här förut. Sparar vi den för att se hur det ser ut då. Och finns kategorierna då, så blir de så där. Och finns de inte, blir de så här. Och då gör vi på ett väldigt magiskt sätt att vi har en sida som innehåller länkar om Malmö Höslän. Så gör jag så där nu. Då hämtar han in dem. Så då är det om Malmö Höslän. Vill du ha släktforskningshjälp? Här finns en CD. Här är Arkiv Digital på Malmö Höslän. Hur man får vad heter det? Prenumerationer, häradskartor och så finns det lite Facebookgrupper. Och sen så lägger vi på då ska se om vi kan hitta en sån. Nu kommer inte jag hitta tillbaka, tror jag. Här har vi den. Var var jag nästan? Där har vi den. Så det jag har gjort en sammansatt template, heter det, i den här världen. Så då skriver man in lite grejer här. Lomma socken. Är det det? Eller är det Lomma församling? Ja, den där blir inte bra kanske. Här håller jag på fortfarande utveckla då. Och sen har jag lite mystiska grejer där. Och då gör vi så här att vi tittar på preview. Och då genererar han upp de här sakerna. Här håller jag på och mixtrar. Den heter väl så. Fast den heter kanske inte Lommas församling. Gör det. Wikipedia då har fantastiska länkar. Jo, men Lommas socken. Alltså det är helt magiskt vad de har. De har koordinater som man kan hoppa till kartan. Det står många människor som bor. Vilka härader de ingår i. Och så vidare och så vidare. Och där gör jag en furing då. Att jag tar det som jag tycker är mest släktforskarmässigt. Och lyfter över till oss. Och oss är då. Wikitrio. Och den här är bland annat jättecool. Och det är det jag tänkte landa i snart med dig. Att om vi går så. Och då tittar vi att det är 1297 här då. Tror vi tar bort den där. Och sen så har de någonting som heter
Sofikod, och det är, knycker jag upp deras härifrån, och det är alltså till det som är det här namnregistret. Så har de, man skulle ju vilja att alla ställen har. Så nu när jag trycker så preview, så får de här länkarna sidan skapas då. Den där håller jag på att jobba med just nu. Men om vi går och sparar den här nu då, då har vi Lomma. Och den karta som jag tror jag kommer använda, det är fornminnesregistret. Här har det blivit fel, säger jag. Yes. Vi la oss på fel nivå. Var det bra? Skit bakom bakan nära mig. Ja, nu ska vi se. Puff, där har vi den. Och det jag sa är att det saknas en där. Nu ska vi se, nu blir det rätt. Nu sparar jag den här. Och den karta som jag har börjat gilla, det är fornminnesregistret. Så trycker jag på Lomma här nu då. Så hoppar den bort med sockenkoden till det hela. Och du kommer till Lomma. Så det är den här kartan som jag tror man kommer använda, inte den andra va. Så gör jag så. Så kommer alla kartbilder upp här, va? Flackar och allting va. Det här är ju socknar enligt, om jag läste på diskussionen på Wikipedia, de är lite proffsigare än vad jag är, 1860 eller något sånt där va. Det är ju galet mycket socknar i Malmö va. Det här tycker jag är sjukt snyggt. Du kan zooma in. Då kan du få ju ner till sockengränser på en år. Och här har du även tomtgränser. Oops. Jag skulle kanske dra med den. Ja, så bra om det var det. Det går väl att koppla bort också. Det är fastighetsgränser heter det. Ja, nej, men så det här är ju spännande. Så det är väl den kartan som kommer användas då. Och det vi fick nu då när vi fyllde i den där, det var att vi fick den här, håller jag på och leker med då. Så det är digital museum. Vet inte om det är en släktforskarlänk eller någonting. Men det brukar dyka upp lite kul bilder då, och det här är från prylar, men även lite sådana här bilder brukar det vara. Alnarp, Lomma. Fornminnesregistret var vi inne i. Namn, det är ju det som är Sofi då. Och där har vi alla namn som finns. Det knyckte vi med. Om du tittar på det, det var en väldigt konstig url då. Arkiv, och det är ju nationella arkivdatabasen, och då är de här registren som finns. Kan vara smidigt att ha. Och sen så har vi historik, och då finns det väl Lomma församling där då. Så då kan man se vad som tillhörde Lomma, vilket regement det är och vidare. Så det här är ju väldigt bra. Sen har vi då porträttfynd, om det är någon som har lagt upp några bilder från Lomma. Då gör jag en sökning på Lomma in i hela, och då får vi 24 bilder. Har faktiskt lyckats fått väldigt cool träff. Jag kan visa den sen. Och så Family Search, det är bra om det är mycket amerikaner. Och det fanns upplagt. Så det var väl bra. Det här, vi har definierat en litet projekt då. Så det var rätt kul, och så har jag skrivit här vad som, när det har varit något lyckosamt. Och då hade jag en Roland som hörde av sig till mig. Och han hade ett stycke brickwall på den här. Och han trodde att han var släkt med någon fisk, och det var han. Sökte vi runt lite grann, och så
hade jag lagt upp då Grythyttan och hade lagt upp porträttfynd. Så gick jag bort dit och tittade bara av misstag. Och så dyker det upp fisk. Klicka vidare. Och då finns det någon som person som ska vara rätt känd i släktforskarkvist. Bengta Källström. Ringer henne nästa dag. Eller googlar henne också. Och köper en bok av henne. Så hon hade gjort en bok på den här familjen. Och ett halv dag innan då så visste inte han att han fanns. Alltså det är enormt mycket häftigt man kan göra med internet. Så jag har lagt upp. Nu ska vi se här. Vad har vi då? Fiskarna där. Så jag har lagt upp en egen liten kategori för den då. Så att jag samlar alla och lite videos och sånt som gjordes. Men hon hade ju då 200 familjer där borta. Ja, nog om detta. Det här var liksom kartan som jag kör. Så tror jag mycket på fornfyndskartan då. Men det där är något som får verka fram då. Hembygdsföreningar är däremot ett gissel har jag lärt mig. Deras länkar blir... De har ju... Och det är därför det är bra att ha de här templates. Va? Du ser det här va? Det handlar samma. Så det är inte en enda jäkla länk som funkar på dem. Och det är därför man ska ha de här... Att man lägger upp det med en template. Då kan man gå och ändra i templaten. För det blir ju 2600 ställen va? Jag pratade kort med han som kör på Wiki. Han lägger ner enormt mycket tid tror jag. Dock väldigt svårt att få kontakt med en såg jag. Här har vi den. Och lägger ner ett enormt jobb va. Grythyttans hembygdsförening, så då gör vi så där. Och här borde de ju göra en template då. Nu om den här ändras igen då. Så jag har faktiskt gjort det. Jag kan ju hoppa visa dig då. Hur jag gjorde. Som är på Grythyttan nu. Nej, nu kan jag inte göra det. Så. Så är det där den. Och då går vi bort och tittar på min toolbox. Jag har lagt upp alla. Så skapade jag en hembygdsförening här. Hembygd. Så då är det en template. Och då skickar man in socken på den. Va? Och sen så är det. Det är snygga också i en sån här kråksång. Då. Så gör jag sådär. Och skriver Grythyttan. Så hoppas vi att det funkar. Den var ju också fel då. Bam, bam. Bam. Och så gör jag preview på den. Och då kommer det upp. Grythyttan hembygdsförening. Och sen har jag inte släppt på någon text där. Och det får man lägga på sen. Det gjorde jag för någon sekund sen. Så hoppar den bort till. Jag tror den gör. Rida rätt med stor bokstav då. Så det funkar ju då. Och det som är snyggt då med en template. Dels kommer de upp här. Så här många templates är det på en sån här sida. Men går vi bort då till den där templaten så kan vi säga
vilka ställen använder en sån här templeg. Nu har jag bara använt, jag gjorde det nyss då. Så den finns på Grythyttan där vi var nu och Snavlunda då. Så då kan man ju hoppa bort till Romsten och där ligger den då. Och det är jada jada där va. Så det betyder att går man till templaten och gör så, så lägger vi till ett jada jada jada. Jag vet inte vad man ska skriva på engelska faktiskt. Och så går vi och tittar på det. Så jada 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 jada. Så det är ju också väldigt snyggt. Att flyttar de sin länk så har man argument in och kan bjuda om då. Ska vi ändra layouten för det här så får vi göra det. Och här har jag gjort fel. Ja, det var bara det. Men det vore kul om du hänger på. För vi är, idag så är vi 3 stycken som jobbar, ibland 4. Och här har vi skrivit ner vad vi gör. Att man tar på sig sin lilla socken. Och så slutlayouten är ju inte fixat, men det ska ju upp alla de här socknarna och hitta de här extra länkarna. Det är det som tycker jag är spännande och kul. Och här ligger de här kartorna då. Gästriklands län. Det skulle vara Gävle var det stöld. Då kan jag gå in och ändra. Och, trodde jag. Det kan jag. Men de här har jag inte börjat använda än va. Så. Jag vet inte om de är bra. Det man måste inse, tror jag numera, då, det är liksom när det här är, tror jag, 1992. Och de här, det är som bra, och det här är församlingar, men församling är väl ganska mycket ett med en socken. Däremot det tycker jag, den är ju vassare, den här fornfynskartan, men den är svårare att använda då. Men där kan du zooma in och zooma ut och du kan söka också. Men den här har ju sina, tycker jag, fördelar va. Och det ska det ju inte ha fler grejer. Så jag funderar på att göra någonting där man får upp allihopa va. Jag kanske ska göra det som nästa grej. Det jag tittar på mycket nu och det är att hitta såna här grejer att man där man lägger in alla, så det här kanske man skulle göra en sån med karta va. Det finns inte där på Wikitri, men det är bara mycket att gå och knycka från Wikipedia då. Så de har ju sinnessjukt snyggt här va. Här är alla härader i Småland har de gjort. Så de ligger. Och det är då, det här är en mall. Bam. Och så kan man då hoppa direkt. Så det blir ett snyggt navigering va. Och då ser de ju ut så här. Leds av härader och socknar. Så då kan man ju visa. Och där kan man visa. Så får man upp dem då. Det är ett väldigt snyggt sätt att ha mycket information va. Så Wikipedia är ju en stor källa att ösa ur. Och då med länkar emellan så är det väldigt trevligt tycker jag. Och här har ju han också då gjort i den vi tar då. Nu ska vi se vad den här indelta soldater. Där har vi den. Så är den här att man hoppar direkt på kartan då. Där har vi Buserud. Trycker man på den och där nere så kommer Buserud ut. Förstår inte varför Arkiv Digital inte har en kart interface. Det känns ju helt galet att inte ha det.
Ja, men det var det. Jag vet inte egentligen varför det varit så långt, men du hade väl någon tanke på frågan. Nej, nu vet jag inte vad det var. Ja. Ja, tack ska du ha. Nej, men det vore kul om du hänger på. Vi behöver folk och flera åsikter. Wiki3 är lite omoget när det gäller det här som vi gör nu, och jag vet inte om jag tänker rätt, men ibland känns det helt klockrent att man utnyttjar det hela på det sättet. Tittar man, nu blir det en minut till här, och tittar man på hur de gör här borta, Lomma, så använder de ju inte kategorier som vi gör, utan de har ju en artikel och sen kan man då hoppa till indelningar i Lomma kommun och så går man till nästa artikel, va. Medan i vårt fall så är ju artikeln en profil. Profilen, det man vill tycker jag är att man står man på sin profil här borta någonstans. Där. Så vill man ju lära sig mer om den, eller hur ska jag forska vidare? Och då är det ju jättesnyggt att kunna se att den här personen är från Åby Fällingsbro. Det var en dålig profil då. Så är det bara att klicka där och så får man upp det hela. Och har vi gjort hemläxan rätt? Det har vi inte gjort här då. Men då har man även bygdeband, och den har jag... Kan man då hoppa bort och titta på. Och så får man uppföljningsbord. Då får man alla husen och så vidare. Så... Det känns ju rätt, va? Även kartorna ligger ju här, va? Vilken härad det nu är. Och det är väl också någonting som vi håller på att titta på. Om vi skulle ha samma information som de har borta på Wikipedia då, på Fällingsbro. Att den där blir mer faktabaserad då. Här har de även lagt in kartor då. Jag tycker det är snyggt. Tid som kanske man inte behöver, men den där koden är lite bra. Och sånt där kan ju vara spännande och klickbart. Ja, det var det.